Hej och välkommen till V-Parts Garage. Idag ska jag montera LED-ramp här på våran V60 från 2014. Och jag tänkte först bara kika vad vi får med i paketet när man beställer en LED-ramp från oss. Och då får du ju först det här fästet då. Och det är ju ett anpassat fäste för de olika modellerna som finns. Så kommer det olika fästen. Vi får även såklart en LED-ramp och även en liten påse med skruvar och en strömtjuv. Och du får även med själva kablaget. Vi har i dagsläget 2 olika kablage. Du kan läsa på i produktbeskrivningen vilket kablage det är som är för dig med. Det här är det med knapp. Så du kan dra in en knapp i kupén och ställa in så att du har LED-rampen avslagen med helljuset eller påslagen hela tiden med helljuset. Eller ett sånt här vanligt extra ljuskablage då med endast en signalkabel då, så att den alltid lyser när du har helljuset på. Så vi ska koppla ihop det här. Jag kommer koppla in den här satsen, men jag kommer även visa hur man kopplar in det med knappen. Så vi tar och kör igång. Vi kan börja med att öppna huven, för vi kommer behöva lossa lyktan sen och ta signalkabeln. Så där, man behöver ju såklart inte en lyft för att kunna montera den här. Det är bara att det blir mycket enklare för oss att filma. Och ja, har man en lyft så använder man ju den. Vi ska börja med att ta bort regskylten och sen så kommer vi att göra en montering som går en infälld montering, så att den kommer vara jäms med regplåten då. Det man också kan göra, det är att det här fästet går ju åt 2 håll, så här blir den om den ska vara infälld, och man kan även sätta den så här då, så har man lite mer plats för själva, så där blir det. Så har du lite mer plats att spela på för att den ska få plats utan att man ska behöva kapa i det här gallret då, eller ta bort det. Vi kommer göra en infälld montering som sagt och sätta den här, och jag kommer ta upp lite grann av det här gallret då för att den ska få plats här inne. Vi ska börja med att ta bort den här regplåten och hållaren. Den är snygga med svenska flaggan. Regskyltshållare överlag kan ju se väldigt olika ut, men just den här sitter med den här klämlistan över och så sitter den fast i två skruvar här. Många har ju regskyltshållaren med listan ner till, då lossnar man ju bara den och tar bort regskylten. Eller så finns det massor av olika modeller. Så där, då kan vi börja med att vi sätter den här ungefär där vi vill ha den, så att vi kan mäta ut vart vi ska kapa det här gallret. Och jag vill ju ha den så högt upp här som möjligt mot den här kanten här då. Så det är någonting tror jag blir exakt i mitten. Jag ser på det ungefär då hur långt ner den kommer hamna. Så ta här och så får vi trimma ner de här lite senare. Nu har vi fått dit rampen då. Så där, då har jag fått det på plats ungefär där jag vill ha det. Då kan vi dra fast själva fästet och sen kan vi dra fast LED-rampen sen då. Kanske vi får trimma lite på de här nere så att den också får utrymme. Då kan vi ta 2 av de här och så 2 låsbrickor. Låsbrickan sådär.
går den inte riktigt ner in i hål här, så jag tar bort den översta raden där med av det som är kvar av gallra här. Ja, sådär. Då kan vi dra ner kablaget. Det hade vi kunnat börja med. Kommer på, men jag var så exalterad att få dit rampen. Så vi ska dra ner extrahuskablaget så att vi har någonting att koppla in den i. Ska vi se om vi kan hitta något bra ställe och dra ner den här emot grillen där. Så vi ser om vi tar den där vägen. Så ska vi se om det går att lägga den här under lyktan bara. Så kan vi sätta ihop de här. Så där. Kan vi stoppa in den igen. Så drar vi den här änden så att den inte ligger. Så där, då ska vi se bara så att lyktan passar även med kablaget där under då. Inga problem. Så kan vi ta ut lyktan igen, för här ska vi mäta och ta signalen då till helljuset. Så där, då har vi kopplat in rampen, så då kan vi dra fast den riktigt i bilen då. Så vi kör de här lite längre här uppe i hörnen. Och använder ni också en skruvdragare och drar fast, så tänk på att inte ha den för hårt inställd så att så man drar runt det här och inte sitter någonting alls. Vi kör två sådana korta också. Sådär, kanon. Sätta tillbaka skylthållaren här då. Så vi tar bort de här och så kan vi sätta reggskylten och det är dem. Sådär, då har vi fått dit rampen där den ska vara och reggskylten är tillbaka. Då ska vi ta och koppla in det här. Jag vill ha rampen på hela tiden när jag kör med helljus. Och då är det ju väldigt simpelt att ha en plus och en minus som du drar upp till batterierna, eller det batteriet kopplar in där. Och den här signalkabeln då, den kopplar du till helljussignalen där. Jag ska mäta upp vilken signalkabel det är som är till helljuset i den här helljuskontakten.
Jag har mina misstankar om att det är den som är längst ner till höger här då, om man tittar mot bilens kontaktstycke. Så vi ska prova mäta där och ska be Kristoffer komma hit och slå på av halvljuset, så ska vi se. Kristoffer! Så där då kan Kristoffer stoppa in nyckeln i hålet och utan att trycka på broms eller koppling håller du in knappen tills halvljuset tänds. Så ska vi mäta här i... Ska ha jordpunkt. Så. Nu slår igång helljuset. Av. Där har vi helljussignalen då, så vi ska ta den därifrån. Jag har tagit bort lite av den här skyddstejpen eller som håller ihop kablaget. Den nere i höger hörn här har vi helljussignalen. Vi sätter på strömtjuven då. Jag kollar bara så att det är ett hål som vi har uppåt som signalkabeln ska ner i. Så. Och så in med signalkabeln där. Och så pressar vi ihop. Eller pressar vi ner stiftet då så att det skär igenom ytterhöljet på kabeln och får kontakt då. Så där, och så kan vi stänga den. Och då kan vi gå upp hit till batteriet, så ska vi koppla in plus och minus här på batteriet då. Så där då kopplar vi på plusmatning då till reläkablaget här. Och så ska vi koppla på jorden då. Så där kan vi sätta fast den. Så där, då är vi klara med själva inkopplingen och monteringen. Så jag ska ta och snygga till lite här. Jag ska dra ihop kabeln här och få ner den i batterilådan, för det finns gott om plats där. Man kan ju också korta ner den, kanske lite ännu bättre att göra. Och jag ska ha ett hål lite längre ner på batterilådan, så jag ska öppna den här spärren här uppe och dra in kabeln genom den där. Och sen ska vi tillbaka med lyktan bara. Ja, och vi har ju tyvärr inga vinterdäck till våran V60, så därför har vi lånat våran Kristoffers V40 som har samma setup, LED-konverterade helljus samt en slim LED-ramp monterad under registreringsskylten. Så här har vi lite bilder från den.